Men människor, muslimer, araber, pro-palestinier, malmyter har också värderingar. Exakt. Och de tycker inte om folk som håller på att daltar. Ja, de är extremister, säga. de är fundamentalister. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. بالكم نت الان وات أوسنت أتوفيل بودكاست إسلامولوجي الفقير عمر بالله. Och Sheikh Salahuddin Barakat. Oss, Hur är det med dig Sida? Alhamdulillah, det är, bra. Alhamdulillah. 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 Alhamdulillah det är bra. Det är mycket, eh, höger och vänster. Både du och jag har haft mycket att göra. Så det vi är. har inte lyckats få till ett avsnitt Nej. på ett tag. Det har varit Eid också. Det har också varit Eid. Eid, eid barak till er. alla. Hoppas ni har haft en fin högtid med nära och kära. Eh, och vi önskar er all lycka och framgång. Eh, vad var jag på väg att säga? Jag skulle säga det att eh, vi, vi skulle Komma in i studion idag och Precis. göra ett uh, avsnitt. Yeah. Um, och så sa vi att det var nog kanske bra att det har gått lite tid sedan förra avsnittet, ja. för det var väldigt laddat. Det var ganska laddat och ja. det var ganska... Det var ganska hett het. emellanåt, ja. Men, ja. men det behövs ibland. Ja, det behövdes absolut. Ja. absolut. Så du kom ju in i studion och ja. <laughs> sa att du hade glömt din laddare, så ja. du skulle bara gå och hämta den och så lämnar du över någonting till mig. Precis. Som du sa, här läs detta så länge. Ja. Och det första jag sa var, vad är det för bug? Paket. Och, så, <laughs> och så sa du läs medan jag kommer tillbaka yeah. Och det du lämnade över till mig eh, Ser ut så här Ett svart kuvert helt enkelt yeah. med... Eh, Pride-frimärken Ja, alltså det står ju inte pride på den och jag tycker det är lite sorgligt För att regnbågen är ju egentligen något vackert Men Visst, så tyvärr så förknippas det med något eh, Inte lika vackert Stötande, nu för tiden och så jag öppnade upp här och kollade, vad sjutton är detta? Det här kom hem till mig, yeah. det här skickades. Jag fick precis. det på Eid faktiskt Såklart du fick yeah. på Eid, mitt i prick! Då <laughs> tänkte de att de var riktigt snitt, snitsiga Precis, och då fick jag ett brev som yeah. vi kan läsa upp Vi kan ju visa, det ser, precis. ser ut så såhär så, ja. Hej Salahuddin! Så, så ändå, du vet, ja, ja. man har lagt ner Dedikerat, ja. precis, ja. och så fick jag även en tandborste och tandkräm, vilket jag blev lite överraskad Men inte uh, vilken tandborste som helst. Nej, precis. Det är the humble brush. Okay? En En ringborgs tandborste. Ja. Yeah. <laughs> en pride-tandborste. <laughs> en bögig tandborste. Jag undrar... Uh, <laughs> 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 ja, jag, tänk, jag tänkte säga någonting, men... Yeah, uh, ja. okay. Ja. Och sen fick du faktiskt lite tandkräm också Ja eh, Charcoal toothpaste Det gör vi lite reklam här för eh. ah, det kanske vi gör? Ja, ja. Vi kan, eller vi kanske får antingen suda över eller be om eh, sponsorskap Ja precis Men om de jobbar med regnbågen så kanske de ja, så inte vill vi jobba inte med oss Så vill vi inte jobba med dem Okej okay. ja. Så men vad, vad, hur lyder så det här, här brevet då? då? på brevet? Jo det står så här Hej Salahuddin Sunkiga värderingar lämnar en unken eftersmak Därför vill vi på The Humble Company erbjuda dig en mintsmakande uppdatering av både ordförråd och åsikter som doftar lite mer 2024. Uh, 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 uh. Det ska dofta lite mer pride med yeah, yeah. Doftar illa. Med initiativet Wash your mouth vill vi uppmuntra dig att se över din människosyn och lära dig mer om hur vi kan skapa ett samhälle där alla människor känner sig trygga. Alla människor som tycker som de såklart. såklart. Via QR-koden finner du hbtqi-fakta och svar på vanliga frågor som vi hoppas kan, kan vara till hjälp på din väg framåt. Lycka till! Vänta, och vänta, då är det lycka, vänta, lycka till hjärta står det ett faktiskt. Ett hjärta, ja, <laughs> ja. Visst, visst, RFSL underskrivet då, RFSL och The Humble Company. Ja, alltså, Som är ett tandborstföretag. Eh, ja. Som, eh, ja ändå, jag tror jag har köpt tandborstar där någon gång. Det är sådana här lite ekotandborstar i trä och så vidare. Jo men det gör vi kommer också. ju bojkotta dem såklart efter detta. Uppmuntra alla andra också till att bojkotta sådana skräpföretag. Men... Eh, det, det, är vad vi fick. det är vad jag fick hem till mig på posten. Men då är den stora frågan. Har du använt tandborste? Nej, faktiskt inte. Aha, okay. nej, nej. Så du är inte liksom humblad ännu? Nej, inte än. Mm. Eh, och jag tycker det är oroande faktiskt. Att eh, man använder sådana här mm. metoder. Aj, ja. Alltså jag undrar, du vet, för mig, det, det där det åker ju rätt ner i soptunnan. Mm. Eh, såklart. Men. Hur, alltså, vad, hur påverkar det gemene Människor som får något sånt hem på posten? Ja. Jag, alltså det är ju ett påtryckningsmedel. Det, det. det är ju liksom en, en metod till att pressa människor till att tycka så som de tycker. Psykopat vad har de för värderingar? De pratar liksom om värderingar och om människosyn. Jag undrar vad de har för värderingar. Yeah. Och vilken trygghet de menar att de bidrar till. Om de tycker att vi har en unken människosyn. Jag har en muslimsk människosyn. Jag har muslimska värderingar. Det betyder det att The Humble Company och RFSL inte accepterar muslimers värderingar och människosyn? Förmodligen. Jag kan inte tolka det som något annat. Hur skapar det ett tryggt samhälle där alla människor känner sig trygga. Det är det de säger yeah. i brevet. Bå, bå, föreställ dig att alla som delar våra tankar och sätt att se på Som de är här den frågorna, överväldigande majoriteten av muslimer. Yeah. Och de som identifierar sig själva som muslimer. Yeah. Yeah. Tänk om alla de skulle få ett sånt här hemskickat. Ja det hade kostat dem en del för det första. <laughs> ja det är en hel del tandborstar. Ja, nej jag tycker det är psykopatbeteende. Men, men om man ska kolla... Är, men de här är ju så, de här är, det här är HBTQI-fundamentalister. HBTQI de är extremister, de är fundamentalister. Mm. De, de arbetar inte för ett tryggt samhälle för alla. De arbetar för samhälle. ett tryggt samhälle, inkluderande samhälle för de som tycker som dem. Mm. Man måste alltså anpassa sig och anamma deras värderingar för att bli accepterad. Ja, yeah, 100%. procent. Our way or the highway. De, det är exakt vad de säger. Highway och sen klagar hell. de. Sen har de råge att klaga på sådana som SD exempelvis. Uh. SD åtminstone öppnar med sin grej. Ja, yeah, exakt. De här försöker gå under eh, täckmanten. Mänskliga rättigheters täckmantel, mm. alla, li, alla vär, likas värde täckmanteln mm. människosyn täckmanteln Så att eh, det här är nästan fulare. Ja, alltså. och, det, och det är lite grann det jag har försökt säga till många muslimer ett tag faktiskt. Att eh, visst, högern eh, är mot oss. De är mot oss öppet. Mm. Men vänstern väldigt ofta är också mot oss. Mm. Men de är mot oss på ett indirekt sätt, på ett dolt sätt som nästan är värre. Mm. Nu vill jag inte generalisera varken hela högern eller hela vänstern. Nej, men det finns men en poäng. Sådant finns där. Ja. Och jag tar hellre ett öppet, direkt motstånd där man är öppen med sina åsikter än ett sånt här fult, liksom under ganska sniket och falskt sätt att arbeta på. Ja Skrattretande. Ja. Men det, ja. fann, det fanns ju en QR-kod. Ja, och jag scannade ju den QR-koden ja, ja, och då okay, kommer ja. man in på RFSLs hemsida. Och då säger de att vi lever i en tid präglad av förändring och osäkerhet där fördomar och hat tar allt större plats i samhället. Hur vi pratar om och med varandra avgör vilket typ av samhälle vi skapar. Så so far så so good. Mm -hmm. Det här låter ju vettigt ju. Yeah. Och sen med det här initiativet, bla bla bla, så vill vi uppmuntra upp opinionsbildare och andra individer med stinkande värderingar att tvätta sina munnar från illaluktande ord och åsikter och på så sätt bidra till ett mer inkluderande samhälle. Det här är rent islamofobiskt. Ja, Tramsigt också. Att kalla muslimska värderingar att kalla muslimska åsikter illaluktande, stinkande. Mm. Det där är islamofobiskt. Att folk behöver tvätta sina munnar. Men också, vad, vad är det för slags retorik? Du vet, vad är det för man... Är detta en vuxen det konversation? Här är, liksom? ja, men det här är den retorik de känner igen. Yeah. Är du med? Yeah. Vi har ett ordspråk i ett, ett muslimskt ordspråk. Var och en väljer ur sig det som finns i dem. Mm. Så det här är deras värderingar, mm. det här är deras ordspråk. Och vad vi kan göra, vi, vi besvarar det bara. Det, om det är något som är illaluktande så är det deras, är mm. det något som är stinkande så är det deras värderingar, mm. och inte våra. Och jag tror det är väldigt viktigt att muslimer talar ut och säger ifrån när sådant sker. Mm. För då, om man fortsätter lite ner i texten så står det sedan 1950 har RFSL verkat för ett samhälle där alla får möjlighet att vara sig själva. Hur, motsäges, hur, hur motsägelsefullt är det? Alla förutom yeah. muslimer, kristna, judar och andra yeah, som inte Som inte har deras Eller värderingar. Det. Det, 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 det är det man alltid har sagt. Och det är inte bara vi som har sagt det för att vara helt uh, öppna. Va? Kristna innan, innan oss, uh, en del judar innan oss och andra svenskar. Bara liksom mm. gemene svenskar som Kanske inte är jättekristna, så har också sagt detta och ja. köper inte det här. Och jag tror att det är väldigt viktigt att vi är öppna med de här frågorna. Nej, och att vi avslöjar det. Katastrof. Vad ska yes. man säga? Jag trodde att du också skulle ha fått något. Jag? Yeah. Nej jag är inte på din nivå, sina. Ja okej okay, okay. men nej. du är ändå nu i podden och såhär <laughs> Ja men du vet du Jag är också illaluktande <laughs> Stinkande värderingar Ja alltså jag, jag tror nog att uh, I det avseendet så hade min andedräkt typ kunnat döda blommor I jämförelse <laughs> Men, men, men jag, jag tror Nej de, de vet att du är en mer uh, officiell person Och definitivt en större opinionsbildare Så de tänker eller så var det en budgetfråga, ja, ja, budget, budget man budget vet fråga. aldrig ja, ja. Men jag bara försöker tänka... Alltså, jag undrar vem som ligger bakom det, för troligtvis är det, per, man liksom så här, troligtvis är det någon som rekommenderar att skicka Ja, Men, men, men du, du vet, jag, jag gick in och läste lite på deras mm. hemsida och jag ser ju att de skryter om att det är vi som står bakom typ eh, spridandet av den här ideologin basically ja, ja, ja. runt om i Sverige och det ja. första jag tänkte var så det är ni som är bovarna era jävlar? De är RFSL är ju en av de värsta organisationerna i Sverige. Det är ju det. För, första gången. De jag... ligger bakom väldigt mycket av den här HBTQI eh, Pride fundamentalismen. Yeah. Utan tvekan. Mm. Och de har haft ett oerhört stor, alltså en oerhört stor påverkan på det svenska samhället. En del, jag hörde någon till och med säga att de har i princip ersatt Svenska kyrkan när det kommer till att undervisa i värderingar i skolor. Är du med? Okay. Svenska kyrkan hade för en väldigt tydlig roll i att man hade till och med något ämne, jag vet inte om det var värderingar, etik, Kunskap, morallära eller någonting så här. Eh, och i princip, mm. i, i praktiken, inte i teorin, men i praktiken, så har det ersatts av RFSL och deras värderingar. Och det, de har ju jättemycket utrymme i exempelvis sexualundervisning och liknande. De är ofta ute på skolor och allt vad gör, har att göra med, med vad heter det? Certifiering och liknande. De är väldigt aktiva och de får säkert eh, många, många, många miljoner kronor säkert. i skattepengar, skattebidrag. Du, och jag, jag är... hoppas att... För att det är väl någonting man kan hoppas av gott från eh, SD-affilierade regeringar och liknande, att de sätter stopp eller begränsar lite av det där. Men hittills har vi inte sett något sånt, utan till och med de partier som KD exempelvis, som ska egentligen vara mer värdekonservativt, har ju gett efter och, och mm. helt i princip eh, kry, kryp, eh, vad heter, krypt mm. till Pride-korset. Det är ju så i princip. Så att det är inte mycket man kan hoppas på just i den frågan. Eh, det är väl SD som driver det främsta motståndet. Men på, frågan. på tal om det, KD och sådana här frågor. Mm. Du vet hon här busken, Mm. Du, vet, du vet hon gick ju i grundskola på en Livets, ordskola. Ja, just det. livets ja, ord skola. Livets ord är ju någon slags extremistgren som inte riktigt erkänns av många andra kristna grupper och ja, så, ja, så vidare. Och, ja, så vidare. Ja, ja. och de har haft mycket typ på 60-talet ja, ja. och runt där som har varit kontro kontroversiellt. Ja, ja. Sen så som med alla andra grenar i, krist i kristendomen, eller inte alla andra så ska jag inte säga, men många andra ja. som är verksamma i Sverige idag, man får kritik, man ändrar typ man allt, allt från sig. helig skrift yeah. till det tredje och det fjärde. Yeah. Och sen så en, byter man ut saker och ting som yeah. man där och då höll liksom som sin lagbok mer yeah. eller mindre. Yeah. Men en, en, en tanke som slog mig var, tänk när hon gick på den skolan. Yeah. Om det skulle vara typ så här, RFSL som hade haft hand om, vad vet det jag? Det tror jag inte. Kristna skolor brukar vara ganska restriktiva i pridevärderingar. Det brukar de vara. Okay. Men jag vet ju inte hur det ser ut och du vet, pengar och makt för, och för, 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 för du vet, jag har, jag har en vän, han har en dotter, vad är hon nu, 11? Hon går mm. i en grundskola här i Malmö. Och han mm. hade blivit fly förbannad en dag för att hans dotter hade haft ett samtal typ med skolsköterskan eller mm. något liknande. Och blev uppmanad till att experimentera och utforska mm. sexuellt med sin egen kropp. Elva mm. år gammal. Jo, visst, de gör så. De lär dem sånt. Och, eh, det är... Vad har det med att respektera en transa alltså, att göra? Sam Samtal om sexualitet när barn börjar komma upp i tonår och liknande är viktigt. Jaja. Men det är föräldrarnas främsta ansvar. Det främsta ansvaret är bör ligga på föräldrarna. Så de får med sig rätt värderingar. Här är det viktigt att muslimska föräldrar tar det ansvaret. Mm. Och att muslimska församlingar är aktiva i att vägleda föräldrar i hur man tar de här samtalen. Mm. För att är inte våra barn redan immuniserade, innan de går till skolan och får lyssna, så riskerar de att påverkas av dessa skräpvärderingar. Är du med? Mm. Så det är viktigt för oss att vara öppna med dessa saker, att prata, att församlingarna pratar. Och jag vet att det sker, även om det inte är öppet så sker det i många församlingar. Eh, och det är viktigt att man, föräldrarna tar den diskussionen hemma mm. och inte överlämnar det till mm. eh, sånt som RFSL och liknande. Ja, jag ska säga en superklyschig grej nu. Men du ja. vet, för en förälder, om ett, ett barn säger, eh, har framför sig en chokladboll eller ett äpple. Det, ja. råder, det råder inga tvivel om vilket som är bäst för immunförsvaret. Ja. Men immunförsvaret, vad gör vi för att förvalta och stärka det inför våra barns framtid? Kunskap. Mm. Kunskap, förståelse för varför saker och ting är som de är. Det räcker inte att vi säger till våra barn att detta är halal och detta är haram, detta är rätt och detta är fel. Mm. Vi måste lära dem om varför det är rätt och det är fel. Mm. Det är väldigt viktigt. Och barn och ungdomar förstår mycket mer än vad man tror. Yeah. Så det är viktigt att lära dem rätt värderingar och förståelsen bakom. Yeah. Och alhamdulillah, det finns i islam. Yeah. Den muslimska yeah. traditionen är djup, är baserad på kunskap, på vetenskap yeah. och på annat. Och därför är det viktigt att man upplyser yeah. ungdomar och barn. Eh, ger dem sann upplysning. Mm. Guds upplysning mm. eh, i de här frågorna. Och då är de starka. Och det är alhamdulillah, yeah. många av våra barn och ungdomar får det hemifrån. Yeah. Och de är starka och de säger vad de tycker och de har rätt Yeah. säga vad de tycker. Och man ska stötta dem mm. i att säga vad de tycker. Oavsett vad läraren säger och du får inte det ena och det andra. Try låt våra barn, stärk barnen mm. med kunskap. Med, även med trygghet och självsäkerhet. Yeah. Barnet ska känna sig tryggt yeah. i att kunna komma hem och prata om sånt med föräldrarna. Mm. Mm. Tyvärr finns det eh, föräldrar eller kulturer och kontexter där det är tabu i att prata om sådant. Och såklart, generellt sett i islam så är det, det är inte tabu men man är, det finns ändå viss försiktighet och respekt, respekt i, i att tala om sexualitet. Mm. Och det är viktigt att vi lär barnen att det är okej okay att tala om sådant. Mm. Med respekt, med ansvar, mm. med försiktighet, men att ändå prata om sådant. Och är det svårt för föräldrarna Ta hjälp utifrån, ta hjälp av imamer, ta hjälp av andra vuxna som är eh, kunniga i att kunna hantera de situationerna. Tror, tror du att man som förälder många gånger underskattar sin, eh, si, sina barns eh, intelligens och förståelseförmåga? Det tror jag. Jag tror att man ofta underskattar det och eh, jag tror det har en del att göra med föräldrarnas egna eh, en kompetens. Mm. Alltså de saknar själva kompetens i hur man talar om de sakerna. Så ett ansvar ligger på församlingen att se till att utbilda de vuxna yeah. i att kunna prata och hantera de unga i de här frågorna. Mm. Det är väldigt viktigt. Och, och <coughs> i islam så är blygsamhet någonting vi uppmuntrar både hos kvinnor och män. Mm. Men det finns även klandervärd blygsamhet. Och det är blygsamhet som går till den överdrift så att det hindrar människor från Precis. att lära sig helt Precis. enkelt. Det hindrar människor från att förstå sin religion, förstå mm. vad det är Gud vill mm. utav oss. Varför han har gett oss denna sexualitet och vad den är ämnad för och hur den bör mm. utlevas. Nej men jo men så är det. Se, se, vet du, det var roligt, senast igår så blev jag påmind om hur jag själv eh, kan eh, underskatta min sons intelligens mm. och mm. förståelse. Så han är fem år, han har mm. nyligen fyllt fem. Och vi satt vid köksbordet, frukost och så här. Och sen så tog jag mig om nacken eller någonting. Så han, vad är det bara? Så när jag har ont i ryggen och sovit dåligt. Han bara, ah, men ta ett äh, varmt bad. Så jag bara skrattade till. Jag tänkte, ja tack för tipset. Det var faktiskt riktigt ja, ja, ja. bra. Ja, ja, ja. Sen i morse, så ähm, samma sak. Sitter vi hit och dit, samma sak. Han bara kollar på mig, han bara, du, du tog aldrig det där badet va? Så tackade den här lilla killen han han tänker ändå till. Ja, ja. tänker ja, ja. till. Så, Så gammal är han? Han blev precis 5. Ja. Ja, mashaallah. Mashaallah. Ja, men de, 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 som sagt ma Allah de, bevara honom inshallah. Amen. Ej min اجمعين inshallah. Må Allah bevara alla våra barn. Amen. Och Ameen. Uh, föräldrar. Amin. Så ja Sidna, vad ska man säga? Det är väl det, säga? inte mycket mer att säga om det där. Yeah, it is what it is. Yeah, it it is, what is. Bilden it är is. tydlig för den som yeah. ser den. Det som är bra är att allt fler muslimer har börjat uppmärksamma de här sakerna. Särskilt i skolorna. Och har börjat säga ifrån. Vilket är väldigt viktigt. Det är bra att föräldrarna tar de här yeah. diskussionerna. Yeah. Det är bra att man förbereder sina barn yeah. för det här. Och jag har börjat även se en del material faktiskt. Mm -hmm. Produceras kring de här frågorna. Uh, mycket i USA och England. Yeah. Men även börjat spilla över till Sverige, Någon som hade varit intresserad av att ta del av det? Vad kan man söka? vad kan man leta? Äh, nu vet jag, jag har inte det i huvudet. Ja. Jag har beställt hem faktiskt väldigt intressanta eh, nästan pamfletter, små böcker, häften. Ja. Kring, eh, det var en om eh, killar och en för tjejer. Kring pubertet och sexualitet. Intressant. Väldigt intressanta utifrån muslimska perspektiv. Ja. Eh, och en del sådant finns på nätet också. Ja. Yeah. Men det är bara att googla fram. Yeah. Nej men det är yes. viktigt att man eh, Om man inte är med och påverkar besluten så låter man indirekt någon annan ta dem åt det. Så, är det. Så, så, är, så det. är det. så är det. Inshallah. Men sedan eh, vi har haft, alltså, du vet det känns som varje gång vi sitter och har ett avsnitt så är det Åh det har hänt så mycket och det har hänt så mycket. Yeah. Det, och, det gör det hela tiden. Det gör det. Det, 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 gör det. är typ kaosartat emellanåt. Men eh, en stor grej som har varit på tapeten det är ju att det var sånt här EU-val. Det stämmer. Vi, vi nämnde ju lite i Inför. förra avsnittet. Precis. För då hade det inte varit varit ännu. Precis. Yeah. Det var precis dagarna innan och yeah. vi pratade lite grann om eh, de olika partierna, vad som är Mm. Vi nämnde bland annat att eh, Vänsterpartiets ordförande hade uttalat Jonas sig Precis, just hade det. uttalat sig väldigt bra yeah. i just eh, Palestinafrågan. Jag tror inte han, han är före detta ordförande ja, just det. eller ja, han var den som var men han ville göra comeback och, och bli aktiv inom EU-politiken. EU. det ja. Och, och Med facit i handen så gick det väldigt bra för honom. Precis. För att summan kardemumman så var det väl eh, det, Vänstern som Absolut. Slaktade detta absolut. Vi har faktiskt, vi kan ta fram ja. här och se resultatet. Ja, här har vi ju resultatet. Precis. Så. Här, här kan vi ju se, det, det, valresultatet är de tjocka eh, siffrorna till höger. Precis. Och sen precis till vänster om kan vi ju se tapp eller ökning. ökning precis. Eh, och detta är ju då en karta över hela Sverige. Precis, och det var en väldigt, väldigt intressant utveckling vi ser. Ja. Eh, en rad olika saker. Vi ser bland annat att eh, Socialdemokraterna står ungefär vid detsamma. Mm. Ökat något. Eh, Moderaterna ökat något. Eh, Miljöpartiet ökar en hel del. Ja, procentuellt sett från vad sätt. de har haft innan ja, så är det ändå så ja, Sådär, ganska ja. mycket va. Eh, Sverigedemokraterna tappade. Ja. Och det är första valet där de faktiskt tappar. Sedan de började ja, ruscha sedan framåt. De började. Och det har varit väldigt intressant. Jimmy, jimmy har varit väldigt besviken. Ja, okay. Och eh, han var väldigt besviken och... Ja men tänk ändå typ i tolv år och bara rida på en vit häst framåt och ja, alla ja. klappar hans ja, axel ja, visst, och sen visst, helt visst. plötsligt så, så vänder det. Ja. Och, och avdöma från förra årets valresultat, ja. alltså Sveriges riksval, riksdagsval, då hade de ju gått fram strångt och ju andra största, största parti i Sverige. Precis. Men sen tappar man på en EU-nivå. Den är ändå intressant. Den är väldigt intressant. Detta är samtidigt som dessa högerextrema partier, de här bruna partierna, eh, går väldigt starkt framåt i resten av Europa. Ja, just I många det. platser i Exakt. Europa. Så Men i just... Sverige backar de. Yeah. Och det är intressant. Jag, det går inte ihop i mitt huvud, typ. jag, jag, man har ju känt typ att ja men Sverige är på väg dit Alltså också, deras och kampanj barnet. var ju det här med invandrare och blockera ut invandrare, liksom det klassiska invandrarnas yeah. fel, stoppa byggmurar, yeah. vårt Europa har murar och så vidare. Va? Yeah. Eh, och, och liksom dricka öl och du vet det här, <laughs> ja men det var det, det var det han gick på. Och jag, tror att he, jag tror helt enkelt att folk tröttnar på det. För att nu när jag hör dig säga detta, kan det vara så att du vet när det är sven svensk politik håller väldigt låg tröskel? Du vet, för som du säger, man, man har såna här frågor som sina yeah. främsta frågor. Yeah, men, men det håller inte måttet. På det. Ja, varför? Jo, bland annat så har ju generellt sett så har ju alla partier anammat SD. Så de har ju lyckats. Yeah. På så sätt. lite copy-paste. Precis, yeah. så de, man har ju stängt murarna i stort. Mm. Eh, men jag, jag tror att folk tror, vad ska du hålla på och tjata om invandrare idag, ut och dag in? Mm. Folk vill ha något nytt. Yeah. Yeah. Folk vill ha något nytt. Yeah. Klimatfrågan mm. var en stark fråga, men framförallt den starkaste frågan. Och den som kanske hade störst inverkan var Palestinafrågan. Mm. Och det visar att folk inte riktigt gillar folkmords Folk har börjat vakna upp till att det är det som pågår. Lite grann, alltså, till och, med, och SD var en av de främsta stödjarna av israelerna, mm. israeliska regimen. Det är inte konstigt, vi har ju haft eh, avsnitt om det, det är liksom Jimmy, lika barn leka bäst. Jimmy, med eh, nationalister, etnonationalister och högerextremister, mm. fascister och liknande. Så, men väldigt, väldigt intressant, Vänsterpartiet mm. gick upp fyra, över fyra procentenheter. Yeah. Det där, och, och, och jag skulle nog säga att det är för att Vänsterpartiet var väldigt tydligt mm. i sin ståndpunkt. Det tydligaste partiet i sin ståndpunkt. Man kan, det finns mycket att säga fortfarande. De var inte perfekta, men de var det tydligaste partiet i sin ståndpunkt. Och jag tror en annan intressant sak att peka ut här, och vi ska även kolla på Malmö-siffrorna. för ja, de visar ännu de mer tydligt. Också. Det är Centerpartiet backar. Centerpartiet backar ganska mycket. De, ganska mycket. de mm. har varit väldigt så här. Tillsammans med sossarna och andra väldigt lagom liksom. Inte riktigt. Mellanmjölk. när det kommer till Palestinafrågan. Ja, ja, ja. Och på ett nästan fult sätt skulle jag säga. Ja. Eh, och lika så tappar Kristdemokraterna och Liberalerna som också har varit väldigt pro-israeliska. De tappar också i princip lika mycket som, eller till och med mer, Kristdemokraterna, Ebba. De ja, tappar nästan, vad är det, 3 procent? Nästan 3%. procent, alltså, näst, alltså en tredjedel! Mm. De förlorar en tredjedel av sina röster. Jag, jag fattar inte hur Ebba kan vara kvar efter sådana siffror. Jag, jag, såg jag något, fattar inte jag, det. Jag såg alltså hade jag varit, tillhört ett parti och partiledarna hade producerat ett såkast val. Man tappar en tredjedel av sina röster. Det hade sagt avgå. Men hon firade typ efteråt. Jag vet. Hon är helt... Uh... helt. <coughs> helt, bakom helt I alla fall, det är väldigt intressanta siffror. Yeah. Vänsterpartiet gick starkt fram, yeah. troligtvis till 100 eller 90 på grund av deras stöd yeah, yeah, yeah. Centerpartiet tappade. Centerpartiet fick jättemånga muslimska röster i senaste valet. Yeah. Jag tror de har förlorat dem, på grund av den här frågan bland annat. Jag såg att han som brukar ställa upp för Centerpartiet från Malmö, dansken Nils, minns inte vad han heter, Parup eller någonting. Han var ju till och med närvarande på en pro-israelsk demonstration, fick jag se. Okej. Okay. Om jag såg rätt i alla fall, Hoppas. vilket var väldigt intressant. Och jag tror att de har ju, de har ju tyvärr, den, det de har gjort, särskilt i Malmö. Vi ska kolla på Malmö-siffrorna. De är slut som artister. De är slut här. Här är malmö siffror. Ja, så här är exakt samma här upplägg. Är ännu, här är ännu sjukare sidan. Nej men jag menar det är samma tabell Det här är bara malmö. Ja. Okay. Vad ser vi då? Sveriges tredje största stad. Mm. Malmö Sharif. Okej, okay, vad ser vi här? Att sossarna och vänstern är i princip lika stora. Ja. Det här. Det Det här är inte att leka med Men hur många procentenheter gick vänstern upp? Vad står det? 8,84 Wow Alltså de har nästan dubblat sina siffror mm. Det är inte att leka med Nej. Och det där kan jag säga till dig är garanterat den muslimska arabiska rösten mm. Alltså muslimska och arabiska rösten mm. Garanterat mm. Den pro-palestinska rösten, mm. om vi generaliserar ännu mer. Mm. Det där är den pro-palestinska rösten. Mm. Och att Centern tappar, SD tappar, SD är Super ändå. Kristdemokraterna tappar. Skitparti. Kristdemokraterna, alltså de tappar mer än en tredjedel här. 2,41 procentenheter. Mm. Och de okay? ligger på 3,75. Centerpartiet tappar 2. En tredjedel nästan mm. tappar centrum. och Moderaterna tappar. Mm. Vilket gör i princip att vänstern, eller det gör att vänstern är det näst största partiet i Malmö. Ja. Tror du det kan I ha... EU-frågan. Ja, i EU-frågan. Sen är det inte val snart, det skulle ja. inte förvåna mig om det smittar av. Precis. För att, för att alltså, tror du inte det har att göra med att alltså, Socialdemokraterna i Malmö, man har ändå haft en sån bild av att de är inkluderande, de arbetar för liksom, rättvisa för allt och alla och så vidare och så vidare. Vilket de har gjort en yeah. hel del, och de, jag vill inte klanka ner på dem nej, alla. Nej, nej, det är inte det jag vill säga heller. Men i Palestina exakt har de varit väldigt lagom. Yeah. Väldigt svenskt, yeah. väldigt så som eh, sossarna på nationell nivå, de uttalade sig väldigt sent, de yeah. uttalade sig väldigt svagt yeah. och fortfarande väldigt svagt. Yeah. Till exempel såg jag att de kom ut bara efter valet, yeah. antagligen för att försöka liksom, ta igen lite av det där, kom de ut med en control. lista av grejer, ståndpunkter i Palestinafrågan, där allting var bara så här mellanmjölk liksom. Yeah. Yeah. Och vem dricker mellanmjölk liksom? Dricker du mellanmjölk? Ja. Det du gör? Nej, ja, ja, svär, antingen ja. dricker man liksom mini eller lättmjölk eller så dricker man riktig mjölk. Ja. Liksom. Mellanjölk. Du dricker mjölk med klumpar ja. Nej, jag dricker <laughs> inte mjölk alls, varken ena <laughs> eller den andra. Men, så, så, och då kom de ut med ett förslag till exempel om att införa sanktioner, hör och häpna, på bosättare, på extremistiska bosättare på Västbanken. Mm -hmm. Vad är det för trams? 50 år för sent. Vad är det för trams? Ja. Vad har, var har eh, extremistiska bosättare... De här extremistiska, extremistiska bosättarna bör föras upp på terroristlistorna för det första. Det som bör sanktioneras är landet i sig. Mm. Regeringen i sig. Mm. Så som vänstern har lagt fram. Mm. Så muslimer, pro-palestinier, araber, de köper inte detta. Och det visar det här senaste valet. De köper inte det här längre. Varken av Miljöpartiet eller av sossarna. Och där, därför ser vi resultatet som vi ser. Mm. Du vet, det finns vissa som eh, säkerligen tänker att ah, de där två tomtarna, det enda de babblar om är den här Palestinafrågan. Men, men folk fattar inte hur stor den är och hur mycket man kan ta ut ifrån folks förhållningssätt till den. Ja, för det handlar inte bara om Palestina-frågan som, som Palestina i det stora hela. Det handlar om värderingar. Mm. Så som de hela tiden talar om värderingar. Men människor, Muslimer, araber, propalestinier, malmyter har också värderingar. Exakt. Och de tycker inte om folk som håller på och daltar mm. med folkm folkmordsregeringar, mm. regimer och stöttare och utförare kriminella. Mördare. De, vi, vi tycker inte om att hålla på och dalta med sådant. Och vi tycker inte om när folk daltar med sådant. Vi kommer inte rösta på folk som daltar med sådant. Mm. Och jag vet att många församlingar indirekt, för såklart man vi inte tala politik öppet och så vidare, ändå visade stöd för Vänsterpartiet i de här frågorna. Mm. Och eh, det kommer bli ännu mer så. Ja, det kommer att bli ännu mer så, det, det är vad jag tror, om inte sossarna och de andra ändrar sig helt enkelt. Mm. Och det kanske till och med är lite för sent. Ja. För att för oss, visst, vänstern i sig har mycket, och det här kan vi rikta till vänstern också, folk som är vänstern. Nu har ni fått de här rösterna. Ja. Förvalta dem. Förvalta dem. Mm. Försök inte blås. Ja. Jag försöker inte blåsa. Än. Uh, de här nu som har röstat på er mm. De kommer följa och blåser ni dem så kommer ni tappa dem mm. Och när det kommer till muslimer specifikt Tagga ner Tagga ner era Lär er någonting om islamofobi och det antimuslimska Försök förhålla er, förhålla er mm. till muslimer mm. Påtvinga inte dem era värderingar De är ju de mest drivande hbtq exempelvis Gör det för er själva, försök inte påtvinga oss de här sakerna. Exakt. Vad ni gör för er själva, det är er sak. Men att försöka påtvinga oss de här sakerna kommer inte gynna er i längden. Så antingen inleder man dialoger och man tar och förvaltar där, inser, ser detta som en möjlig öppning. Och så har för dialog och pratar och samtalar och stöttar och, och kör på. Och då har man en väldigt bra framtid i Malmö. Mm. Eller så gör man annat och då tappar man igen. Ja. Så vi får se hur det går. Köpa Men vi kommer inshallah ta vi, en del av denna podden har ju varit att inför nästa val så ska vi inshallah försöka stärka oss och position så vi kan vi? prata mer. Det prata det mer. <laughs> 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 prata yeah. mer om de här frågorna yeah. och, och vara en röst yeah. som syns och hörs i mm. de här frågorna inför nästa val. Mm. Köpa röster. Ja, jag försöker av oss. Ja, <laughs> yeah. Inshallah, vi, vi försöker hålla oss hoppfulla. Att, yeah, yeah, yeah. att uh, det är, vissa, vissa grejer är Typ på väg mot kaos, men det är inte över ännu. Nej, alltså jag, jag, jag ser detta just i den palestinska frågan. Så ser jag detta som väldigt yeah. hoppfullt. Särskilt att, i Malmö, men även överlag i Sverige. Mm. Och förhoppningsvis smittar det av sig. Mm, mm. Jag såg nu i Göteborg hade sossarna faktiskt gjort ganska bra grejer. Eh, där de exempelvis har boykottat nu. Eh, Israeliska varor och liknande i kommunen. Som, alltså, som, som kommun, någon... som kommun. Yeah. de har tagit beslut om det. Något som Malmö borde ta efter. Precis, man har frågat sig varför gör inte Malmö detta? Mm. Om någon kommun ska göra detta först så borde det vara Malmö. Exakt. Så att uh, vi får se. Det, det, det här gör att sossarna tappar röster. Yeah. Den här lamheten gör så att sossarna tappar röster. Yeah. Och uh, tyvärr, de, de, de rösterna som... För att, om jag skulle göra en, en utläsning skulle jag säga att många av de muslimska rösterna var både hos Miljöpartiet, i, i, uh, hos Moderaterna, hos... Jag vet inte om någon nisse från muslimerna röstar på... <laughs> Sverigedemokraterna. Det, hade det, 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 jag, det finns säkert de. <håll> det jag tror att det har hoppat över en del, kanske moderater, sossar och så, så vidare, centerpartister till sossarna. Och sossarna har tappat många till vänster mm. Sånt kan man se tror jag eh, Det finns nog eh, resultat på sådant En annan tanke slår mig, alltså att socialdemokraterna, du vet 0,75% Det är inte ens yeah. en hel procent yeah. Att man inte gör en ökning i tider som dessa är ett tapp i sig Absolut, jag, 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 det här är ett misslyckande för dem mm. Utan tvekan, på Malmö nivå i alla fall Fiasco. På nationell nivå ökar de ändå några procent Mm. Men på Malmö nivå så har de misslyckats yeah. Det skulle jag säga Så nu får ni ta er i kragen där borta Yes. Okej okay, kära åhörare Det var allt för dagens avsnitt mm. Men förhoppningsvis inshallah ta'ala, så är vi tillbaka snart Och vi missade det i introt så vi tar det nu i outrot Vi är nu uppe i över 900 Um, du vet, vi har mycket på våra egna håll till höger och vänster. Ja. Vi har tyvärr inte någon riktig kampanjarbetare som sitter och sprider våra grejer och så vidare. och Så vidare, så det växer sakta men ja. säkert. Ja. Målet är som sagt vi vill komma upp i tusen och det är inte långt ifrån. Det är första målet. Första målet ja. ja. Sen är det kungahuset som gäller. Nej men skämt åsido. <laughs> så eh, fortsätt att likea, kommentera, subscriba på vår kanal om ni fortsätter att smunka på den utan att göra det. Det kostar ingenting. Det är bara att klicka på en knapp och så bidrar ni till att det här programmet fortsätter att spridas. Så med det sagt, tack så jättemycket för dagens avsnitt. Assalamu alaikum wa och wa rahmatullah